Välkomna hit. Ja, efter Pers genomgång så kan det ju bli lite så här, whoops. Alltså Martin smög in här precis när Per gick igång på journalisterna. Ja. Det vi tänker, ja men ni är ganska välkända på olika sätt att tycka till under valet och så. Och helt enkelt, ja men fundera runt det här med det digitala valet. Och blev det ett digitalt val, vad var det som faktiskt hände? Så vad kommer ni var och en ihåg mest av den här digitala valrörelsen? Vad finns liksom kvar i huvudet? Britt kanske? Nej, men om man ska kanske försöka addera någonting till det lite... Lite oförskämt bara hört fragmentariskt från den här diskussionen och även i morse. Jag gillar ju att sitta och lyssna med och sen addera på det ni har hört. Men om jag kör lite så tror jag att det man kanske kan lyfta in, det är det djupt problematiska och det djupt oroande för demokratin i hur det offentliga samtalet är så fullständigt kapat. Och det var någon fråga här tidigare om det är oförtjänt eller inte. Ja, men det är djupt problematiskt när det är fabricerat. Och det är fortfarande bekymmersamt att det är så pass lätt att skapa intryck av gräsrotsrörelser som agerar för olika frågor. Och att det finns ju mycket exempel i valrörelsen där man... Vi har blivit så himla mycket nyttiga idioter. Punkt. Ja. Sagt det. Och frågan är också om det digitala valet. Det är ju konsekvensen. Vi går på och tycker att ja, men allt är som vanligt. Och så har vi coola keynotes som pratar om något internationellt som pågår. Men alltså, vi lever ju konsekvenserna av det digitala valet. Jag är helt övertygad. Jag ska gå till Länsstyrelsen eftermiddag och prata om påverkan och opinionsbildning. Ja, jag vill nog säga att det valresultat vi har är konsekvensen av internet. Det är därför jag sa att internet är dumt i din podd häromdagen. Men med sagt med massa nyanser och helt rätt publik att diskutera de här frågorna i. Ja, så har jag slängt upp några bollar. Varsågod. Ja, alltså jag funderar på om man tror att digitalt betyder binärt. För det är ju egentligen det. Jag tog på mig en väldigt analog skjorta för just det här. Men jag har en digital klocka. Och grejen är ju det att vi måste ju förstå att ja, men det är ju en annan form av transport. Det är alldeles för lätt att mäta. Så vi kan mäta klick och likes och delningar in i förbannelse. Men det blir också ganska fascinerande för att om man börjar fundera på om man ser det här som en annan sladd. Vi hade en analog sladd innan. Nu har vi en digital sladd. Och det är fortfarande innehållet vi är ute efter. Så egentligen, det här digitala valet handlar snarare om en fråga kring förtroende för avsändaren. För det är så otroligt binärt kring förtroendet för avsändaren just nu. Breaking news och så vidare. För att det är alltid någonting som ska chocka lite extra. Och jag håller med, jag hörde väldigt lite av Per. Men medias roll och vår förväntan på media är att vi ska förstå lite mer. Målet med en nyhetsrapportering borde vara att man är lite klokare efter än innan. Men som en nyhetschef sa till mig, ja, det blir man ju inte. Man blir kanske snarare förbannad. Och som har lärt sig om en ny fråga som man inte visste man skulle oroa sig för. Och det här är ju såklart, det är grunden för det är ju internet. På grund av betalningsmodellen har vänts upp och ner. Man tror att sociala medier är en konkurrerande medieplattform. Jag tänkte på det på vägen hit att Twitter kallades för ett mikrobloggen. Kan vi inte fortsätta med det? För att då positionerar vi faktiskt den på rätt ställe också. Sen har vi en fråga om om man konkurrerar om intäkterna eller om man konkurrerar med produktionen av innehållet. Och här blir det någon form av rädsla. Men jag kan nå ut till alla på internet. Det är skitbra, ni har hört talas om det. Det är helt fantastiskt. Och jag kan också nå ut till alla på tv. Det är ju mer man måste förstå det här. Och den kirurgiska precisionen som man pratar väldigt mycket om och kring Cambridge Analytica, det funkar skitbra i att slå sönder förtroende. Det funkar väldigt dåligt i att bygga förtroende. Det såg vi även i valet 2014, där någonting håller på att gå sönder. Sverige håller på att gå sönder. Det var ju Socialdemokraternas strategi för att döda alliansen. Och de antog att det innebar att de skulle vinna. För när Juholt hade det problem, då var det en mer eller mindre kommunicerande kärl mellan S och M. Det var det inte valrörelsen 2014.
För då hade man någon som var emot etablissemanget. Och allt håller ju på att gå åt helvete. Nu har båda fått en chans. Det här går liksom inte. Så vi måste förstå att innehåll och förtroende är oavsett kanal. Vi är egentligen inte binära som människor. Utan ganska tänkande varelser. Och det har jag för mig att Per prata om också. Ulla? Ja, men jag tänker lite på samma sak just med förtroende. För om det var ett parti som egentligen hade ett guldläge inför valet men som misslyckades och där man egentligen kan hitta orsaken väldigt mycket i just ett sjunkande förtroende. Och partiet jag tänker på är Miljöpartiet. För när vi gick in i valrörelsen så hade vi lämnat efter oss en sommar av torka och värme som hade väckt klimatångest hos jättemycket människor. Vi såg i våra undersökningar, när vi tittade på samtalet om våra partier och partiledare i sociala medier, att den här frågan var jättestor. Den uppgick till en tiondel av samtalet, vilket är väldigt, väldigt mycket för en enskild nyhetssändelse. Så Miljöpartiet hade alla möjligheter i världen att kunna nå ut, kunde man tänka. Och det gjorde de också. Isabella Lövin skrev en jättedelad ETC-debattartikel. De nådde ut på många olika sätt. Men om man såg på det stora samtalet om Miljöpartiet och om framförallt Isabella Lövin, vad var det som syntes då? Jo, det var skandaler. Det var en dieselpickup. Det var business class på flyget. Det var att cykla till stormarknaden och storhandla. Det var det som fick genomslag när det gällde Miljöpartiet. Så Miljöpartiet hade en av de mest negativa tonerna emot sig i sociala medier. Och Isabella Lövin var den partiledare som hade den mest negativa tonen av alla partiledare veckorna innan valet. Och då kan man ju fråga sig, ja, men varför blev det så här? Varför lyssnade människor mer på det och engagerade sig mer, delade, kommenterade, gillade nyheter om skandalen när det gällde Miljöpartiet? Jo, om man jämför med 2014 så är Miljöpartiet det parti som har sjunkit mest i förtroendesiffror. Och även om de fortfarande har högst förtroende när det gäller miljöpolitik så har även det förtroendet dalat väldigt, väldigt kraftigt. Och när man inte längre har ett förtroende, då slutar folk att lyssna. Och det här var ett väldigt slående exempel från den här valrörelsen och intressant att ta med sig. Jag fick en. Ja, det jag kommer komma ihåg är nog vreden, tror jag. Vreden och, liksom, och ilskan som ventilerades. Må den vara liksom fabricerad till viss del, men det verkar också finnas väldigt mycket genuin vrede. Överlag mot hur samhället ser ut och är på väg. Det fanns en extremt stor vrede mot min kår, märkte jag. Den har väl alltid funnits, men det var väldigt framträdande nu. Självklart eftersom många också klumpar ihop oss med hela liksom, den här med etablissemanget och så. Men den var ju väldigt... Det var väldigt inne att liksom bärsa traditionella medier, vilket vi också hörde här för några minuter sedan. Och jag tror att ja, det är nog det som har fastnat mest hos mig. Sen tycker jag det är intressant med det här med förtroende också. Nu ska jag återigen gå till min egen bransch, men min tidning har ju alltid sämst förtroende i alla sådana här, Expressen kanske har lite sämre, i alla sådana här undersökningar. Men likväl då när det är dagen efter ett val så går 4,2 miljoner eller vad det nu var, mer kanske, in och då till en sajt som man helt saknar förtroende för att kolla vad som har hänt. Så att det är någonting som glappar där. Lite off topic. Spännande. Men det här med förtroende, varför händer det här? Och varför händer det just nu? Britt inne på att internet är dumt. Ja. Nej, men alltså det bottnar ju i otroligt grundläggande saker som handlar om makthierarkier och ett spel som vi på något sätt tror är helt ur funktion bara för att internet har kommit. Och det man också ska tänka på är att dagligdags vaknar människor upp runt om i det här landet och går till sina jobb, söker jobb, går till skolan, umgås med vänner och sin familj. Och får livet att fungera och löser allt detta som är otroligt olösligt i de flesta medier som du slår upp. Det är väldigt, väldigt svartvita.
Och när då beskrivningen konstant är att allting rasar, så blir du väldigt rädd för det som finns runt hörnet. Och vi har nästan aldrig sökarljuset på det som fungerar. Och att vi glömmer bort att även om internet finns och yttrandefriheten, och det är alldeles jättefantastiskt, så finns det de som dagligdags överlåter förtroendet till politiker, som faktiskt inte har ett uns intresse av att vilja vara en del av det här. Man har ett förtroende, och det finns ingen forskning som är så spännande, och som jag inte fattar att inte varje parti har lusläst, som Erik Amnos och Erik Statins och ett all. Den breda tvärvetenskapliga studien av ungas väg till politiskt engagemang, och de unga är 30 år. Upp till 30 år. Så det är en härlig svensk undersökning som har tvärvetenskapligt tittat på detta och identifierar den stora standby-gruppen. De är 46% som är standby, som har koll, som är beredda att agera. Och om ni undrar varför feministerna var så aktiva 2014, så var det för att de kände att de behövs. För det är det som det gänget behöver veta. Vi är redo att kliva fram om vi får veta att vi behövs. Detta är den största bakläxan till alla politiska partier, att de inte på riktigt har jobbat med att väcka det här. För det är fler som behöver visa att de behöver känna att de behövs. Det är det som är bakläxan. För där har vi nyckeln till det som händer. Och att vi pratar i ett väldigt elitistiskt perspektiv. Som om varenda människa vill vakna upp på morgonen och vara en del av ett samhällsbygge på det nationella planet. Liksom. Och det där behöver vi börja prata om. Och det ruckar också den demokratiska spelplanen. Särskilt när det finns en mängd aktörer som har en väldigt antidemokratisk syn, som har liksom lärt sig att bemästra de här verktygen. Det är otroligt komplext, och allt landar i att gå hem och gå tillbaka. Journalistiken har haft sin kris, politiken har sin kris på exakt samma sätt. Det stålbad journalistiken har gått igenom är det politiken går igenom. Och det är så djupt samtidstrist, och nu ska jag sluta, för det är det viktigaste jag kan säga. Det finns ingenting mer samtidstypiskt att den absolut bästa analysen av läget just nu görs av Johan Kroneman i DN idag. Läs den, säger jag bara. Detta borde inte sägas av statsvetare, det som sägs av honom i den artikeln. Torbjörn, du nickar. Ja, jo, men det ligger jättemycket i det där. Men grejen är typ allt. Men det finns den andra dimensionen i det här som jag funderar på. Hur många här känner att politikerna idag vill landets bästa? Ja, vi tar riksdagspolitikerna just nu då. Att liksom huvudfokus, ja, det var jättefå. Och grejen är att det är inte så konstigt heller. För det enda vi ser är en kamp om makt, oresonlighet. Man vill faktiskt inte landets bästa, ser det ut som. Utan det är snarare vem får sitta på statsministerposten. Det är det enda som räknas just nu, och det har det varit i 2 månader. Vad som händer med, samtidigt som vi är helt övertygade om att brottsligheten skjuter i höjden, kriget står för dörren, klimathotet håller på att ha ihjäl oss alla. Sommaren var ett typexempel, nu händer samma sak i USA. Och vad hör vi politikerna göra? Och vad hör vi media bevaka? Jo, vem ska få vilken stol? Vem är kompis med vem är just nu i denna dag utifrån regeringsbildningen? Skit i det. Lös problemen. Det är det här som gör att man underminerar förtroendet. För politiken spelar det här spelet. För att det enda man ser en politiker göra är att tjafsa och bråka och vara småsint. Man ser aldrig det här typiskt svenska att vi vill komma överens, vi är lösningsorienterade. Jag tror på riktigt nu, och jag har sagt det till några, att jag tror inte vi kan lita på att politikerna faktiskt kommer att komma överens om vi når en riktig kris längre. För att fokus är ytan nu. Det är mer viktigare att få reda på vem som har gjort bort sig och vems fel det är än vem som ska lösa det. För det som belönas idag, det är det som leder till klick, och det är det som leder till likes, och det är det som liksom skapar det, den uppmätt, det man tror är effekt i dagens mediasamhälle. Så det här förtroendeklyftan, eller vad, så här, den frånvaron av förtroende eller minskan, handlar väldigt mycket om att internet också genererar en annan sorts. Så det behöver ju inte göra det. Det är det som är grejen. Men de monetära belöningarna just nu är på att man tror att det är så. Utbudet är ganska begränsat. Under en lång period var det jättebegränsat att faktiskt konsumera bra journalistik. För allt var likadant.
Och det här egentligen, det här gäller alla. Det här är en lärdom för alla varumärken. Om allmänheten skiter i vad ni gör, det man kommer gå på är mediebilden. Så om vi tar politikerna då, om det enda man ser är att politikerna är småsinta, bråkstakar som bara vill ha makten och skiter i hur det går till, då är det vi kommer tro. Varför ska vi gå längre? Jag måste få addera. Ja. Alltså, det finns så många dimensioner, men vi kan inte lämna det här rummet ändå utifrån att ha ett perspektiv av att det vi ser nu är den fundamentala krock mellan det demokratiska trögrörliga arbetet som sker i politiska partier. Det matchar så otroligt illa den medielogik som finns. Det är det som gör att det plötsligt kan bli nyheter om att alla centerpartister är för månggifte. Det är för att man går in i en demokratisk process där det ligger ett förslag som kommer att avfärdas blir jättenyheter. Och det är det vi ser i varje dag. Så jag känner ett jättestort ansvar för att inte reagera på det här och ändå utgå ifrån på samma sätt som oberoende av vilken skitjournalistik som också finns, att vända sökblicken mot den kvalitetsjournalistik som finns och varje dag försvara den fria pressens roll. Och jag tror på den representativa demokratin, så jag kommer vara så här hetsig i relation till att försvara den så fort det finns tillfälle och inte gå loss när man då ser ännu en misskrediterande artikel eller ännu ett tramsigt inslag i Agenda, istället för att sätta fokus i att försöka förklara varför den här trögrörliga processen går till på det här sättet. Men bara sista sak. För människor är inte idioter. Det är det som är grejen. Och människor är redo att mobiliseras. Titta på när Alain flöt upp på stranden och det liksom hela den rörelsen vi såg. Det gjorde man för att man tappat förtroende för politiken. För att viljan har alltid funnits, men då fanns det också ett syfte. Och Kjell Bergqvist sa, politikerna gör inte ett skit eller vad han sa. Alltså det var ju så fel så det finns inte, men det tappade in precis på sanningen. Och det är den här krocken vi måste få. Och lösningen på demokratin är faktiskt extremt trygga arbetsvillkor för journalister. Det skulle lösa demokratin. Nu är jag tyst en stund. Du hade. Förtroendefrågan som journalist, liksom, hur tar ni tag i den gentemot att ha liksom hela den här, vad ska man säga, gräsrot då, internet som tycker massa saker och driver den här frågan åt sitt eget håll? Det där har ju gått mycket i vågor också, skulle jag säga. Alltså när Twitter till exempel kom och blev stort, då var det ju väldigt mycket att alla skulle rapportera om vad som hände där, för att det var ju det liksom, nu har vi helt plötsligt en chans då att se vad folket och liksom publiken tycker och tänker. Sen så kom man väl fram till helt rätt då, tycker jag, att det som sägs kanske just på den plattformen inte speglar liksom den stora folkopinionen kanske. Va? Menar du inte det? Ja, och jag tror att sen så tycker jag, det har inte helt gått över. Det finns fortfarande, det tycker jag också liksom har präglat hela den här valrörelsen. Att det har, man kan se att etablerade medier lyfter upp extremt mycket av det som händer på just Twitter. Och det finns ju väldigt många forskningsrapporter och allt annat som visar vilken dålig idé det är. Liksom. Men jag tror helt ärligt att en tidning som Aftonbladet kan inte vara älskad. Vi kommer inte att ha ett speciellt stort förtroende. Det är en stor skillnad på oss och kanske The Guardian, där folk är många som kommer och frågar varför gör inte ni som The Guardian och tar in liksom donationer. Och jag tror att The Guardian är liksom en väldigt kreddig tidning. De har ett kås som är tydligt, en sak, precis som New York Times och Washington Post har nu när Trump börjar attackera dem och man ser hur folk kommer till deras undsättning, så att säga. Vi har svårare med det. Vi ska liksom sälja annonser. Det gör vi ju, men det där är också, det, precis som han sa här innan, DN rekryterar att de ska sälja annonser. Det är ju helt fel. DN satsar ju på konvertering, på kvalitetsjournalistik för en urban medelklass. Så att den analysen var ju totalt fel. Vi måste absolut sälja annonser, men den affären blir långt mycket mindre viktig för oss också. Och det jag menar med att vi nog inte alltid kan älskas är ju för att vi
vi försöker alltid ta liksom läsarnas och folkets perspektiv, men de kommer inte alltid gilla det vi lägger fram, så att säga. Och vi ska liksom granska, provocera, beröra. Och då kommer man inte att hamna i topp i förtroendemätningar. Men återigen, om man kollar på folk som vänder sig till Aftonbladet, hemska terrorattacken här för ett par år sedan. Vi har ju aldrig sett sådana trafiksiffror någonsin i Sverige. Och det är liksom, så att det där får man ju bolla hela tiden mot varandra. Men det är klart att vi vill att folk ska tro på det vi skriver, så att säga. Så att det är inte en icke-fråga, men jag tror att för vår del så är den lite övervärderad, även om det låter konstigt kanske. Okay. Ulla? Men jag tänker på det med förtroende, även om det inte ligger högst i förtroende. Så när vi har tittat på vilka redaktionella nyhetssajter som har delats mest eller engagerat mest artiklarna från dem som handlat om partier och partiledare det senaste året, så ligger ju kvällspressen, dock Expressen, i topp bland de som sprids mest på Facebook. Och det här, det säger ju också någonting om förtroende, men det säger också mycket om hur det vinklas nyheter. Vi ser till exempel att GP och GPs ledarsida sprids enormt mycket när det gäller politiska nyheter, för att de har Teodorescu som vinklar ganska hårt, spetsar till det. Hon pratar om frågor som engagerar mycket, nämligen SD, migration, lag och ordningsfrågor. Och allt det här, om man tittar liksom stort på, ja, men vad är det som engagerar? Vilka nyheter från redaktionellt håll är det som blir stora på Facebook? Ja, men det vi kan säga är ju att, ja, men sakfrågor engagerar faktiskt. Det är inte, nu efter valet så blir det mycket politiskt spel och regeringsbildning. Men innan det så såg man att det är sakfrågor som engagerar. Men det är väldigt hårt vinklade sakfrågor. Det är rubrikerna som hamnar i topp och de mest gillade och delade och kommenterade är kanske inte de balanserade mångperspektivsrubrikerna. Och det är väl där som problematiken kommer in, att det som problematiserar får sällan en enorm spridning. Får jag bara kort lägga till där, det är jättebra att ni kollar på det här, för att ibland är det ganska bisarrt att, alltså, gudarna ska veta att jag har mycket kritik mot journalistiken. Jag står inte här och säger att vi aldrig gör något fel, för det gör vi verkligen hela tiden, och jag har skrivit en halv bok som bara handlar om allt fel vi gör. Så att, det är verkligen inte så jag menar, men däremot så blir det väldigt svårt ibland att liksom delta i den här samtalet, för att det baseras så otroligt mycket på vad folk tror. Och som du säger, ja, men om man tittar på siffrorna, jag tittar på siffror dygnet runt och jag känner inte igen mig i den här debatten. Förut var det enda som funkar i gulliga katter, har aldrig någonsin varit liksom någonting som har fått något genomslag i den statistik vi ser som följer per minut. Men det var en sanning. Nu är det att det bara är engagerande, eller ett tag var det clickbait-rubriker. Kollar man på liksom fakta, nej. Och samma sak här, nu är det bara känslor och engagemang på sociala medier möjligen. Men liksom för oss som publikation, det är inte någonting som får speciellt stort genomslag när man kollar liksom på den faktiska statistiken. Så att det glädjer mig att ni har kollat på det här och ni ser att ni också ser att sakpolitik är någonting som fungerar. Fast känslor med sakpolitik med känslor i. Ja, men lite. Det jag menar är att ibland blir det så himla svårt att vara med i något sånt här, för att man får försvara eller man ska bemöta saker som liksom inte finns. Nej, men alltså, du har ju rätt. Jag måste bara säga en sak om förtroende först. För förtroende är inte att man inte får kritik. Det är snarare tvärtom. Att förtroende är att man tror att det som skrivs är sant. Och grejen är det här. Att problemet är inte att man tror att allting är lögn, utan att det är vinklat. Att en majoritet av svenskarna tror att media medvetet vinklar nyheterna för att skapa en bild av en värld de själva föredrar. Det är här vi pratar om problemet med förtroendet. Det är inte att man, alltså det, och samtidigt som vi då, om vi tittar på de här undersökningarna, ni är alltid först. Man går först till er. Det har vi fastställt några gånger. Jag vet att ni har skrivit om det några gånger utifrån våra undersökningar. Men sen kommer man till nästa steg i det här flödet, och då går man
till Sveriges Radio, Sveriges Television och även TV4 för att få mer fördjupning. Och man vet att ni är snabba, för det ligger i ert DNA. Ni är snabba. Det är inte alltid det behöver vara på riktigt. Alltså att det är, liksom, det är en riktig terror, det är misstänkt terror eller kan vara andra saker. Men ni kommer alltid vara först. Det är liksom så ni funkar, det är så era redaktioner funkar. Men det jag tror man måste börja fundera på ännu mer är, vad är god journalistik? Och jag är inte journalist, jag vet inte riktigt. Men det är där vi måste gå tillbaka. Vad är god journalistik och vad är syftet med journalistiken? För här upplever jag att man hamnar väldigt mycket i en konflikt som journalist. Att man gör det som förväntas av en, som istället för det man själv vet är bra. Och det här är någonting som är journalistens vardag hela tiden. Och man gör det för att annars får man ingen mat på bordet om man ska hårdra det lite. Och den här konflikten det är där som jag har ett problem. För jag vet att ni kan göra sjukt bra saker hela tiden. Men det är ofta som ni får frångå det på grund av några metrics som för tillfället är viktiga. Och det är den där balansgången som har varit den stort skadliga delen av varför samhället ser ut att gå åt pipan. Om vi går tillbaka till det digitala ännu mer, liksom, vad såg vi nu då? Var sociala medier den där grejen som faktiskt gjorde någonting i det här valet? Eller är det precis som vanligt att det är fortfarande de stora medierna som driver? Vad tycker ni? Vi har fått några siffror här på morgonen från Notified. Ni har siffror. Du också har siffror. Sådär. Vad tänker ni? Alla har siffror. Tre. Vad gäller? Vill ni köra era siffror först då? Vill du börja? Nej. Alla våra siffror. Nej. Men påverkade sociala medier valet på ett markant sätt den här gången? Ja, men... Jag Britt har sagt det i 3 val att det kommer att göra det. Någon gång måste vi ju få rätt. Ja, men det är såklart det påverkade. Vem trodde något annat? Vi frågade allmänheten, röstberättigade allmänheten, om de hade tagit till sig information, politisk information i sociala medier. Och då svarade 2/3 att ja, det hade de gjort. Och 1/5 sa att de hade också påverkats av den här informationen. Och det här är såklart, det är människor som... självskatta, gör en analys av sig själva. Det får man ju ta med i beräkningen. Men det ger ju en indikation på att sociala medier var såklart viktigt. Men samtidigt, om man ber människor att ranka vilka mediekanaler som har varit viktigast för dem för politisk informationsinhämtning, så anger fortfarande flest TV. I det här sammanhanget så tycker jag dock att man ska liksom... Man måste se det som ett gemensamt ekosystem. När det är en partiledardebatt på TV så ser vi hur det blir en stark topp i sociala medier i samtalet om våra partier och partiledare. Så att, och när det kommer en opinionsundersökning, ja, men då ser vi också toppar. Så att de olika kanalerna hör ihop, och det är väl det som är det digitala. Det går inte längre att särskilja dem åt. Jag tycker man ska prata multimedia. Ni som är så gamla som jag, kommer ni också se det rommen? Ja. Nej, men det är ju det som är grejen, och det går inte att egentligen isolera. Men om man då tittar på Facebook och Twitter, så delvis Facebook har ett problem rent. För att om man säger att man får tagit del det via Facebook, då kan det mycket väl ha Aftonbladet. Det är väldigt sannolikt. Och liksom just det här, men Aftonbladet är väl inte en konkurrent till Aftonbladet, eller? För det är här det blir väldigt svårt att faktiskt kunna särskilja det här. För oftast delas riktigt redaktionellt material via framförallt Facebook, men även Twitter, men det är en mycket mindre svensk population. Så det är en del i det här. Men sen ska vi ta det åt andra hållet. Om vi tar Trump som typexempel. Hade ingen redaktion skrivit om Trumps tweets, då hade vi inte sett dem. Faktiskt. Så det är här det faktiskt blir. För när traditionella nyhetsmedier tar upp ett tweet, då blir det sant. Innan var det bara brus. Då blir det relevant också. Helt plötsligt blir det en maktfaktor. Så det är så som faktiskt sociala medier har påverkat valet idag. Hanif Bali är väl kanske det bästa svenska exemplet. Alltså, allmänheten hade inte vetat om honom om det inte varit i traditionella medier. Det ska man aldrig glömma. Och ett tweet ska inte vara en nyhet. Det kan vara en lead. Det kan vara ett tips. Men varför inte springa till Hanif och säga, men hur tänkte du kring det här tweetet då? Ja, men det gör man väldigt sällan. Oftast är nyheten då, men han twittrar så, hon twittrar så, de twittrar så. Och sen så blev det 30
retweets på den. Så nu har den dominerat Twitterflödet idag. Och då är det nyhet i traditionell media där vi faktiskt når ut till massinformationen. Och man sätter faktiskt sin trovärdighetsstämpel på det. Även om man inte tycker att trovärdighet är så viktigt, så är det faktiskt det man gör. För vi förväntar oss av nyheterna att det ska filtreras och mätas om det är relevant eller inte. Och det gör man där. Bang, klart. Jag adderar då perspektivet av att det är väl alldeles solklart att så som det har varit i tre val redan. Alltså för de som nu det är totalt dominerande att internet är den informationskälla man vänder sig till. Och vilken plattform man använder. Och så fort man skrapar under ytan, och det tror jag nog all medieforskning kommer visa sen, så kommer det vara traditionella aktörer som toppar. Även om alla var med i Margot Ditts kanal, så är inte det den stora game changern i relation till vem jag lägger min röst på. Den här forskningen som ju jag tvingar er att läsa eftersom jag tjatar om den. Den pratar ju också om hur tidigt värderingar läggs och att detta sker i samtalen vi har, i samtalen runt köksbordet, och att det, liksom det politiska engagemanget, det här är sorgliga siffror, det läggs typ redan vid 16 års ålder, dina grundläggande värderingar. Så att även om vi kan påverkas till att köpa ett par vita sneakers på Facebook, att gå och rösta på helt byta parti är en annan sak. Men det jag vill föra in i de svenska valanalyserna, det är, själv loggade jag ur 14 dagar före valet för att det gick inte att hantera den totala febern av att detta är det sista demokratiska valet i Sverige. Det är out of order. Vad är det för ton vi har? Man känner bara, åk ut i världen och titta på hur det ser ut i andra länder och hur demokratin hanteras där. Vi är helt perspektivlösa, och den perspektivlösheten, den finns det vissa aktörer som är supervinnare av. Och det är där vi befinner oss i de digitala samtalen nu på ett så otroligt besvärande sätt. Och jag kommer, så länge jag har en röst, hävda att vi var otroligt nyttiga idioter när vi alla engagerade oss i Jimmy Durmaz. Det är fortfarande så att detta var ett dynamittillfälle att ge sig in och diskutera. Och vi hade rasister och antirasister och rasifierade. Och alla var vi osams, och så tycker vi att vi är jättevinnare när Jimmy Durmaz får stå på en spelplan och försvara sin svenskhet. Det finns en vinnare i det gänget, och det kommer vi se fler och fler tendenser till. Och det behöver vi vara så vaksamma för. Så det är också en dimension av den valpåverkan som sker. Och att i sådana att vi liksom ser hela mönstret av att det är jättehärligt att ge sig in i sport som engagerar så in i helvete. Alltså passionen finns där. Och att då gå in där och så split, det har vi ju sett x antal andra händelser för. Och där finns det ju liksom, det finns det ju forskning och fakta på att verkligen förhålla sig till. Vad var frågan igen? Om sociala medier på. Ja. Jo, men jag tycker det som inför valet så pratade man ju väldigt mycket om den här rädslan för desinformation och falska nyheter, om man nu ska kalla det för det. Med bakgrund såklart av vad som hade hänt i andra länder. Och det man kan, dels så tror jag att Sverige har ju inte den traditionen, eller vad ska säga, av fake news som man har i USA. Att liksom folk hittar på saker och sprider ibland också för att tjäna pengar. Utan det är väldigt sällan, tycker jag i alla fall, som man kan se att någonting liksom helt uppdiktat och falskt får en enormt stor spridning. Men alltså Martin, förlåt, då måste jag få avbryta. Det finns ju en Oxford-rapport som visar hur stort problemet var i Sverige med fejkad information som förekom. Alltså att på två artikellänkar till traditionella medier gjordes det också en länk till det som menar de kallar. Menar du den senaste nu? Dels pratade jag om Oxford-rapporten, och sen var det väl Bloomingdale Opinion som sammanfattade allt som hade kommit också. Så att det finns ju, alltså man har ju tittat på det svenska valet och menar att vi har haft mycket inhemsk produktion i det allmänna informationskaoset. För vi har också betalväggar hos alla utom absolut hos er. Men där var, så som jag läste den där rapporten, var också att det som däremot förekom väldigt mycket var ju vantolkningar, och man tar saker ur sin kontext. Eller att man tar liksom riktiga nyheter, men att man cherrypickar. Alltså man bara väljer
de som nyheterna som liksom passar ens egen agenda, och sen så liksom pumpar man ut dem. Och det såg man ju väldigt mycket av, och det är ju en enorm utmaning tycker jag för oss då som ska försöka granska det här, det offentliga samtalet, vad man ska kalla det, för att det är ju väldigt svårt då. Då blir liksom inte, det som blir intressant då blir vem som sprider saker och varför, snarare än vad det är som sprids. För att det är ofta, som sagt, det kan vara det här som, det är mycket länkar liksom från Aftonbladet som används i propagandasyfte. Precis som att när man granskade de här kontorna som kopplades till den här ryska trollfabriken, så var det ju väldigt mycket artiklar från Washington Post och sånt där också. Men som man använde för att hamra in ett budskap. Och jag skulle säga att om man ska summera det så, nej, det blev ingen sån här våg av liksom falska nyheter som man kanske hade befarat. Men däremot var det liksom något slags falskt, eller i alla fall inte helt sant narrativ, eller man ska säga berättelse, den fastnade. Man tryckte ut det så mycket så att till och med när New York Times och BBC skulle skriva om Sverige inför valet, då hade man liksom köpt hela den här bilden om att SD kommer få 30% och det beror på liksom invandringen och allt går åt helvete. Så att det var inte små enskilda nyheter som fick något större genomslag, utan det var snarare en liksom falsk bild. Och den tror jag verkligen påverkade, den påverkade definitivt valdebatten, men kanske också utgången. Fanns det inte ett problem i också att vi pratat så otroligt mycket om fake news, så även saker som kanske inte var fake news kunde ibland se, alltså att återigen, förtroendedelen, fanns en sånt problem? Alltså, det är ju två grejer. För det första, så när man säger att man ska kolla fakta, ska du verkligen luras, då är ju, då cherrypickar du ju fakta. Så att det är ju det, om det blir missvisande, och det är sjukt mycket svårare att ta på. Det är ju det som blir så jobbigt för redaktionernas faktakollar. Ja, men varenda liten detalj var fakta. Ja, men det behöver inte betyda att bilden blev rättvisande. Och sen apropå det här med fakta och kunskap, så var det ju ett jättestort problem. Jag fick svara kanske en gång i veckan i 14 dagar om det gick att göra undersökningar inför valet. Alltså apropå, och det här, alltså, då kan man tycka, ja, men det har bara med oss att göra, det är inte så viktigt. Jo, för behöver vi ha kunskap om vårt samhälle, behöver vi förstå hur människor fungerar, då måste vi faktiskt göra det med något form av underlag. Och det finns bara opinionsundersökningar. För att det är liksom, det andra är offentliga val. Och det visar sig att de funkade ganska bra. Båda våra undersökningar funkar ganska bra. Det blev inte SD 30%. Men man hade liksom slagit in den här kilen i trovärdigheten att, ja, men det går egentligen inte att få reda på fakta längre. Det finns ingen fakta. Fakta är subjektivt liksom. Och det där är skitfarligt. Och det där hoppas jag att vi slutar med nu. För att det är bara destruktivt för ett stabilt samhälle. För det innebär också att den offentliga statistiken inte funkar. Det innebär att vi inte vet, brottsstatistiken kan vi inte lita på. Antalet elever som klarar skolan kan vi inte lita på. Alltså det är nästan ingenting vi kan lita på om vi slår sönder tilltron till statistiska undersökningar. Och det här måste man låta sjunka in. Det är inte bara att jag håller på och skräms. För att det är så i många andra länder. Ungdomsarbetslösheten, vi har sjukt bra siffror här, men vi missanvänder dem och jämför med sjukt dåliga siffror, vilket gör att det blir ett jätteproblem. Så vi måste begripa kunskapen vi har, att vi faktiskt kan lita på någonting i samhället. Annars kan vi gå hem och lägga oss. Och då menar jag hela demokratiska samhället, inte jag. All diskussion om källkritik har ju lett till att man ifrågasätter allt, och det är ju därför det är läge att kliva in och prata om källtillit. Det finns fakta att hämta hem, det finns journalistik att lita på, och när man kör i diket på traditionella medier så finns ett system för det. Liksom. Allt det här behöver man ju sätta fokus på och känna en trygghet i, och också prata mycket, mycket mer om källtillit. Ulla? Ja, men, och det kunde vi ju också väldigt tydligt se att när vi tittade på de inlägg, framförallt på Twitter, men även i andra kanaler som spreds, som engagerade mest. Så om man tittar på fake news och allt från det rent påhittade till den gradvisa skalan som kanske handlar om cherrypicking, ironi och liknande. Så det som delades mest, det var den typen av inlägg. Och det här blir ju ett problem när vi bara, det är bara det här som engagerar oss. Vi verkar inte kunna förmå att formulera oss på ett sätt som inte ger en semifalsk bild av verkligheten eller en alldeles för
enkel bild av verkligheten. Jag ska i eftermiddag träffa alla 8 digitala valledare för, alltså för partierna. Vad har de för, vad vill ni skicka med till dem egentligen? Vi ska prata om vad som hände och självklart vad faktiskt man kan lära sig av det. Vad skickar man med till dem? Ja, men de har ju bästa läget som helst. Alltså, det är ju för, våga vara tråkig, våga vara trögrörlig, förklara demokratins fundament, förklara hur den demokratiska processen i partier går till. Sen behöver man ju ha en förmåga att faktiskt ta hand om alla de människor som i olika sammanhang kliver fram och står på tröskeln till engagemang. Det är det man har missat väldigt, väldigt mycket. Men den här allmänna politikerbashingen, det måste vi ju sluta med. Ge dem en chans att förklara hur partipolitik går till och hur den representativa demokratin fungerar. Men det vågar man inte riktigt. Det är så himla mycket lättare att skärmdumpa 14-åriga hatiska kommentarer på Instagram och säga nu tar vi tillbaka Sverige från rasisterna. Det är det här vi alla måste se upp med, att vi inte agerar precis som trollen är experter på. Ja, men helt rätt. Alltså utnyttja det här. Om man nu tycker att media ger bara en ensidig bild av att vi liksom bara det enda är kriget. Men utnyttja dina egna kanaler med att skapa en djupare förståelse för vad ni vill. Alltså locka till long reads där då istället. Visa en annan bild. Inte tävla med den bilden som redan är den gängse. För att det är så man måste jobba. Återigen det här med om man inte har en korrekt bild i det offentliga rummet. Då kommer det offentliga rummet vara det som blir sanningen. Du kommer helt plötsligt behöva förhålla dig till vad alla tror att det är, inte hur det är på riktigt. Så använd det som en alternativ kanal och faktiskt skapa en fördjupning istället. Och styra upp en missvisande bild. För det är klockrent. De har ju världens kändisar. Alla känner till deras partiledare. Ta dem och ta ett steg tillbaka och säga, men det var egentligen så här vi tänkte. Det var egentligen så här vi ville. Det var egentligen det här vi menade med det här. Det blev lite fel här. Det betyder inte att journalistiken är fel, men jag skulle vilja komplettera eller förklara lite. Och så tänker jag också i tillägg till det att man måste visa upp samma bild av sig själv hela tiden. För att om du börjar, för att nå, det var någon som pratade om tidigare här en gång att man bara inte kunde posta en gång om sitt initiativ inom någon roll, utan man måste göra igen och igen och igen och igen. För om inte människan möter, eller vi väljare möter samma bild och samma budskap väldigt många gånger, så kommer det inte nå in. Och det är väldigt skillnad mellan att bara nå ut och faktiskt nå in i människor. Ja, jag vet inte om jag ska liksom... Nej, men det där låter bra som ni säger. Och jag tror tyvärr inte att det kommer bli så. Speciellt inte om det går mot ett extraval där man har mycket mindre budgetar och än i det här valet, och det kommer ett EU-val där man kanske inte heller har samma ekonomiska muskler, utan då kanske man går mot det mer kostnadseffektiva sättet att nå människor, tror jag, vilket ju är alltså känslor och ett högt tonläge. Så att som samhällsmedborgare hade jag välkomnat den utvecklingen som ni pratar om, men jag tror tyvärr inte att det kommer bli så. Men det heter ju förtroendevalda. Alltså det är bara där vi måste fundera mer på. Om förtroendet för en förtroendevalda fortsätter och sjunker, vad blir det kvar om representativa demokratin? Det är inte en affärsmöjlighet. Alltså det här, det gäller verkligen. Man måste våga vara tråkig, man måste vilja någonting. Det här är helt hemskt. I valundersökningen visar att det svenska förtroendet för politiken har gått ner till 60%. Och det är jätteallvarligt. Moderaterna i förra valet hade 89% av moderatväljare hade förtroende för politiken. Nu ligger alla på 60% och skvalpar. Så är de rödgröna 59, eller Moderaterna 59 och de rödgröna 60-61 kanske. Ett parti generellt. De sverigedemokratiska väljarna har 23 eller 24% enbart förtroende för politiker. Och det här känns ju som att det är otroligt svårt om man tittar runt om i landet att bygga samhället med det här enorma politikerföraktet. För 60% i gement är ett jätteproblem. Och en så stor bulk av väljare som dessutom har ett så extremt lågt politikerförtroende. Och det är därför kakorna i Agenda är så sjukt allvarliga. De ska inte ens komma in vilket fikabröd man har hos talmannen. Det är att göda på politikerförakt. Tack så hemskt mycket. Tiden har gått över lunch.
Jag tar med mig kakor och förtroende till eftermiddagen. Och jag tror vi alla kan helt enkelt göra det någonstans att fundera. Ja, men hur bygger man faktiskt förtroende i sin vardag digitalt? Tack så hemskt mycket för att ni kom hit.